Hej hörni och välkomna till en Get Ready With Me. Alltså jag har inte sminkat mig på typ så här ett bra, typ en vecka kanske. För att min hy har typ så här kaosat lite grann. Så att jag har bara låtit den vila, rengjort den, smort in den, låtit den liksom bara ha sin lilla tid här. Så som ni kanske har sett i mina senaste videos har jag inte varit sminkad. Och jag har bara inte felt the makeup vibe. Men nu känner jag att jag vill sminka mig idag. Och jag tänkte att what better way att göra det här på än att göra en get ready with me. Ja, alltså min tunga snubblar alltid på det. Get ready with me. Ja, punkt. Yes. Och i dagens get ready with me ska jag testa lite nytt smink. Och det är till exempel, alltså för det första rouge. Jag använder typ aldrig rouge, så att jag ska använda lite rouge idag. Jag sätter igång med en gång och jag är freshly shaved in my face. Jag är återfuktad och det känns jättenice. Jag ska sätta upp mitt hår, för som sagt jag får stress när folk sminkar sig utan att ha uppsatt hår om man inte är typ så här jättekorthårig, vilket jag inte är. Så att jag sätter upp det så kan jag liksom röra mig hejvilt utan att mitt hår ska komma i vägen. Men först och främst primer, jag tänkte säga foundation, man bara bitch. Jag ska faktiskt fixa min, alltså lillfingernagel, ser ni den? Den har kaosat lite grann, så det var en dag så jag bara hittade den så här utanför min lägenhet. Eller en dag, jag märkte att jag hade tappat den, så gick jag ut och så bara, oh my god, min nagel. Men det ska jag fixa idag och sen ska jag fylla med Lovisa för att hon ska tatuera sig. Nu ska jag använda den här, det här är LA Girl Pro Coverage HD High Definition Longwear Illuminating Foundation. Oh my god, skriv att det är en fucking foundation, vi fattar. Tänkte också ta upp lite så här saker och ting som jag stör mig på idag. Jag tänkte att man kan ju väva in lite sånt i en Get Ready With Me. Och den första saken, det är, alltså ni vet när folk går mitt i vägen. Alltså det säger typ allting av hur irriterande detta är. För att om man går där, man bara, oj gud, hej, jag har jättebråttom. Och sen är det en liten jävel som ska gå framför den. Och bara, nej, jag tänker inte gå vänster, jag tänker inte gå höger. Jag tänker gå mitt i vägen så att jag kan inte komma förbi. Varken på höger eller vänster sida. Och bara, så här, squeeza mig förbi som en jävla idiot. Och bara, ursäkta mig, jag bara pikar. Och bara, du går mitt i vägen. Kan du snälla, snälla, snälla. Move your ass. That's annoying. Och jag älskar att veta vad andra stör sig på. Alltså det är så här, jag till exempel såna här videos, 10 saker stör mig på, 5 saker stör mig på, bla bla bla. Jag älskar att kolla på sånt. Man bara, ja, igenkänningsfaktorn är hög. Så att kan ni skriva ner i kommentarerna vad ni så här stör er på? Jag älskar verkligen att läsa sånt och bara ja, okej. Okay, alltså på tal om mitt jävla, min snubbling varje gång jag ska säga get ready with me. Är det bara jag som har, alltså jag har verkligen så här, min tunga kan ibland bara lägga av. Och jag vet att den som är mest, liksom, den som känner igen sig mest av de som jag känner i det här, det är Sara Songbird. För att hon och jag, alltså kan verkligen prata och sen bara från ingenstans så bara blir det någonting helt, alltså som man inte fattar alls. Alltså jag kan prata, sen så bara prata och så bara stannar man upp och bara what just happened. Det är så här, alltså min tunga bara lever sitt egna liv och bara nu tänkte jag gå på kaffepaus. Concealer. Jag använder NARS Radiant Creamy Concealer. Det var jättelänge sedan jag använde den här, men I like it a lot. Den här är dock inte lika ljus som Urban Decay Concealer, men jag kände att idag ska jag försöka mig på en lite mer softer makeup look. Alltså om ni känner mig rätt så vet ni att ja, okej, det lär ju inte vara soft. För att soft för er kanske är så här mascara, ögonbryn. Punkt. Nej men alltså för vissa sminkar ju så där jättelite och jag bara alltså natural för mig är liksom ett par lite naturliga ögonfransar och en nude läppfärg. En till grej som jag stör mig på kom jag faktiskt på när jag kollade på Skam. Och det var när Nora skulle kyssa William. Och ni vet att Nora har ju för det mesta sitt liksom röda läppstift. Och jag såg när hon applicerade det en gång. Och då var det liksom, det var inget jävla liquid lipstick. Och det var ett vanligt läppstift. Hej, makeup obsessed. Men ja, så jag bara, okej. Nu kysser de varann. Alltså borde William få en jävla lipstick stain över hela sitt ansikte. Och det stör mig så otroligt mycket att
det inte liksom händer någonting. Jag fattar ju att de vill hålla, alltså, ha kvar det seriösa i scenen, för det var ju ganska seriös scen. Jag tror att det var typ så här första gången de kysstes. Men still, man blir ju lite så här smått irriterad och bara snälla. Och på tal om så här overkliga grejer, alltså har ni sett typ så här, jag vet inte, jag har inte sett serien Lost, men jag vet att Lost handlar väl typ om att de är på en öde ö och bla bla bla. Eller öder, men de är på en ö i alla fall. Det är alltid så att tjejerna i de här serierna alltid har nyrakade armhålor. Man bara, du har varit på en ö i typ en månad, du borde ha en bush under varje armhåla, men, eller i varje armhåla, men nej. Nu är det dags för mig och puder. Och jag använder som vanligt mitt RCMA No Color Powder. Jag älskar verkligen att göra det här. Alltså att trycka in puder i ens foundation så att foundationen blir som cement. Alltså ingenting flyttar på sig om man gör det här. Här har jag problems, för att när jag ler så får jag två stycken smile lines här och där bakar jag verkligen sönder. Det är där och under ögonen som är mitt så här fokus. Först så liksom sätter jag min concealer med puder. Sen tar jag den stora puderborsten, den här, och liksom bara boom boom boom, alltså puder all over. Och det är efter att jag har tryckt in puder på de flesta ställena med liksom den här. Och sen så trycker jag fast igen. Och nu bakar jag, för det här kommer sitta kvar ett tag. Nu är det dags för contour. Jag ska testa en ny grej. Den här fick jag, vad fan är den? Här. Den här fick jag på Sephora faktiskt, när jag köpte ja, någonting, och sen så gav de med den här som provgrej. Det här är, alltså nu är det ju en sån här provgrej, men alltså this one. Så, Too Faced Chocolate Soleil. Okej, okay, först av allt, den luktar jävligt gott. Jag ska testa den här bronzern ifrån Idun, som heter Sommardröm. De har så cute namn, men ja. Let's see. Jag känner att än så länge har jag fan mig inte lyckats med det här natural. Nu ska vi highlighta, och till highlight ska jag använda den här. Model's Own i färgen, här, vad fan är det, någonting peach. Peach Pearl 02. Oh. När är er så här sminkrutin posar ni mest? För att jag känner att när jag lägger highlight, då är det verkligen den här. Men jag fucking ögon ska poppa ut för att jag smajsar så mycket och så bara, oh yes, the glow doll. Men alltså, för alla har ju så här olika posing-stadier. Har ni märkt förresten att jag lägger ner mer tid på att göra mina videos lite finare? Dels för att jag tycker det är jävligt kul att filma och redigera, och för att alltså, många av er har så här anmärkt det och bara, denna videos har blivit så mycket finare. Jag blir så jävla glad för att jag tycker också det. Och det är jävligt kul att filma dem och redigera dem och allt sånt här. Jag ska göra mina ögonbryn, och som ni kanske vet så tycker jag att det är lite svårt att göra framför kameran, för jag måste sitta så här och spegeln är där. Jag vill helst sitta så här. Så att jag kommer tillbaka när jag har fixat mina ögonbryn. Boom! Jag ska borsta bort den här bacon också, tänker jag. Jag har verkligen ingen aning om vad mer jag ska prata om. Men en grej är att den 10/2 händer en jävligt rolig grej. Skriv in det i kalendern. I'm falling in love with you. Send me a light to reach for love. Jag gjorde bara lite så här contour i princip på mina ögon. Det var väldigt neutrala färger, och det är från en brynpalett. Som faktiskt också är en ny grej som jag, alltså jag typ så här aldrig testat den här egentligen. Den här. Freedom Pro HD Brow Palette. Den är faktiskt väldigt bra. Fuck det här med natural puder foundation. Jag sa ju innan att jag skulle använda rouge. Och detta är det som jag ska använda. Det är Havtorn heter den här. Gud, alltså jag vet inte hur man applicerar rouge knappt. Natural. Nu är det dags för fransar. Och idag blir det de här. Mascara face on.
Nu kör vi på setting spray och som ni vet, I like a lot of it. Det enda jag har kvar nu är lite läppstift. Och det känner jag att jag gör lite senare, för jag ska inte gå än, jag vill inte att det ska krusta sönder och grejer innan jag går. Så att tack snälla ni för att ni kollade på den här videon. Om ni tyckte om den så tryck jättegärna på tummen upp, så syns vi igen imorgon med en vlogg. Puss och kram, stay flawless, I love you.